Hej och välkommen tillbaka. Vi ska gå igenom ekvationer 2.6. Om du vill hänga med så börjar med att öppna boken i sidan 79. Ekvationer, du har säkert lärt dig när du gick i grundskolan eller något annat, någon annan skolform, att du har vänsterled är lika med högerled hela tiden. Adderar du någonting till vänsterled, du måste göra den till högerled. Subtraherar du måste göra till båda led. Multiplicerar du måste göra den till båda led. Det är den som vi ska tänka på här nu. Och vårt mål är att vi skulle ha bara en variabel kvar. Okej? Okay? Ett x oftast. Okay. Vi ska titta på några exempel. Om du ser här nu. Du har negativ 2x genom 3, så 3 med 7 är lika med 0. Vårt mål som sagt, jag måste ha bara x. Den. Just nu jag har 7, jag har 3 och sen jag har negativ 2. Oftast börjar man med när det är plus och minus. Tittar du på plus och minus, alltså den här är minus. Eller plus, det är den som du ska göra bort först. Så genom att addera båda led med 7 så ser du att den här är 0. Det har försvunnit redan. Så negativ 2x genom 3 är lika med 7. Och sen, nämnaren är besvärliga, så jag vill inte ha den. Motsatsen till nämnaren är ju ett till ett. Division är ju multiplikation, så om jag skulle multiplicera båda led med 3 så vet jag att den här är 1 också. Därför när täljaren av nämnaren är lika, då är det 1. Så jag har negativ 2x bara kvar nu, 21. Så om jag skulle dividera den här med 2, negativ 2 alltså, så har bara x nu som är negativ 10,5. Och om man vill räkna eller prova om man har gjort rätt, så sätter man in värde på x där då. Minus 7 är lika med 0. Så om jag skulle sätta in negativ 2 multiplicera med negativ 10,5. Dividera med 3, sätter jag med 7 är lika med 0. Så har jag negativ 21. Genom 3. Så 3 här med, nej, blir det positiv nu då. Negativ, negativ blir det positiv. Så 3 med 7 är lika med 0. Så ser du att den här är 0 är lika med 0. Så det betyder att den här är roten, eller lösningen. Det är rätt. Vi börjar här också. Nu ser du att du har x till båda led. Du har x där, du har x där. När det händer så, vad du ska göra är att du ska se till att den som är minst mellan dessa två blir 0, så att undviker du negativa. Okay? Det spelar ingen roll egentligen, men negativ är ju svårt för hjärnan att uppfatta. Så, jag skulle titta på mellan negativ 3 och 1 då. Negativ 3x och 1x, det här negativ 3x som är minst. Så adderar jag det båda led med 3x, så att den här blir 0, så är det 28 är lika med 4x är där med 8. Om du tycker att det är jobbigt att x är på höger led, du kan byta platsen på dem. Det blir så här. 4x är där med 8 är lika med 28. Alltså byta exakt samma som ni har gjort när ni var unga. Alltså ni byter. Kan vi byta platsen? Så springer ni till platsen. Om ni ska gunga. Jag pratar om gungningen då. Så det ändrar ingenting här. Så nu ska vi ta bort 8 istället. Så har vi 4x är lika med 20. Dividerar vi båda led med 4. Så har jag x är lika med 5. Vill jag testa om det är rätt, så tar 28. Så tar jag med 3 multiplicerar med 5 är lika med 5. Addera med 8. Den här är ju 13. Så har jag 28. Minus 15, är det 13? Ja.
Då är det här rätt. Okej, nästa. Oj, nu är det komplicerat. Så du måste förenkla först innan man löser. Så den här multiplicerar vi in så har vi 28x subtraherar med 16, 56. Är lika med 4 multiplicerar med den här. Vi multiplicerar in negativ 60 och sen adderar med 2x. Okej. Och då tittar vi den som är minst. Då är den som är minst här, är det 2x. Så lägger vi minus 2x där. Så har vi 26x. Sen adderar vi 56 där. Adderar med 56. Så har vi, den här är ju 60 och 60. Den där är 60 och 60. Då är det väl 0, 0. Så har vi x är lika med 0. Det spelar ingen roll vad som är, finns här. Därför att du dividerar 0 med ett tal så blir det 0. Ska vi titta om det är rätt? Fjorton. Multiplicerar med 2, multiplicerar med 0, subtraherar med 4, är lika med 4, subtraherar med 2. Och sen vi har 30, subtraherar med 4 i parentes. F med 0, förlåt, inte 4. Med 0 i parentes. Så den här är 0, så har jag 56. Är lika med 4, subtraherar med. Ja, det blir negativ 56 i över 60, så är det också negativ 56. Så den här är rätt. Nästa. Ekvationer med nämnare. Vad ska vi göra? Okej. Okay. Den som ni ska tänka är ni ska tänka på minsta MGN. Som du har lärt dig i bråktal. Minsta gemensamma nämnaren. Så vi har 5 här. Så, och sen 10. Och sen vi har 10. Och sen 20. Så ser vi att det här är det gemensamma. Vad du ska göra är att du multiplicerar båda led, alltså vänster led och höger led med den minsta gemensamma nämnaren. Det är ju 10. Så har jag 10 multiplicerar med x genom 10 är lika med 10 multiplicerar med 8 genom 5. Så vet jag att den här blir 1, så har jag x är lika med, den här blir 2, så har jag 16. Då tittar jag om det är rätt. 16 genom 10 är lika med 8 genom 5. Om jag förkortar den här med 2 så får jag 8 genom 5 är lika med 8 genom 5. Så de är lika. Nästa. Gemensam faktor på den här är ju. Vi har 3, sen 6, sen 2, 4, 6. Så det här är vår gemensam faktor. Okej. Så jag multiplicerar båda led, hela eller alla termer med 6. Så har jag 6x genom 3. Addera med 6x genom 2. Är lika med 6 genom 15. Så den här blir 2 och den här blir 3. Tanken med att du multiplicerar in med gemensam faktor är att, så att nämnarna försvinner. Som du ser här nu. Så är det 2x addera med 3x är lika med. Vad blir det? 90. Okej. Okay. 3, 6, 9. Okej. Okay. Så 5x är lika med 90. Dividera med 5. Dividera med 5. Så har vi x är lika med 1, 18. Okej. Okay. Vi tittar om det är rätt, så har vi 18 genom 3, addera med 18 genom 2, måste vara 15. Så har vi 6, addera med 9, det är ju 15. Precis, så den här är rätt. Ska vi titta på nästa. Här, då ser du att då, om det till exempel innan en halv addera med en tredjedel, då minsta gemensamma nämnaren på den här är ju 6. Du multiplicerar den med 3. Och den här med 2. Och du gör likadana här. Vår gemensamma nämnare minsta är ju 7x. Och då multiplicerar vi båda. Eller alla termer.
So, who x multiplicerar med 20 genom x är lika med who x multiplicerar med 5 genom 7. Så x där försvinner, så har vi 140 är lika med 7 där försvinner, har vi 5x. Om det är besvärligt för dig att x är på höger led, så byter vi platsen. Så bara, det är inget fel. Dividerar med 5, dividerar med 5, så har vi x är lika med 2 där, 20, så har vi 4, 24. Och vi ska titta om det är sant. Så har vi 20 genom 24, är det 5 sjundedelar då? Om vi tar med 4, med 6. Vad blir det? Nej, med 4. Nej, 40, 28 ska det vara. Nu ser jag att det är fel. Den där är fel. Ska vara 28. Därför att det är ju 40. Ja, det ska vara 8. Okej? Okay? Det här är 28. Så om jag skulle ta med 4 så är det 5 sjundedelar. Ja, de är lika. Så x är 28. Ser du? Om du ska inte kontrollera, det kan hända att det är fel. Så det är bra att man kontrollerar. Vi fortsätter. Potensekvationer. Tänk på den här nu, att du har potenser. Jag har gått igenom mycket om potenser i kapitel 1. Så vi använder den här. Hur ska jag bli av med den här 2/3? Vad du ska göra är att du ska komma ihåg den här. A upphöjt till x genom i är lika med a upphöjt till x i. Och jag vill ha bara x upphöjt till 1. Det är den som är mitt mål. Så jag ska göra så här. X upphöjt till 2/3. Upphöjt till 3 genom 2. Alltså jag byter platsen bara på 2/3. Så att jag vill 6 av 6. Då får jag 3 av 2. Så får jag, vad heter den? Den här blir 1. Alltså 6 av 6, så jag har x upphöjt till 1. Jag behöver inte skriva x upphöjt till 1. Det vet du där. Så den här 16, nu ska vi titta om det blir någonting. Så har vi här 4 upphöjt till 2. Upphöjt till 2, menade jag. Upphöjt till 3/2. 4 upphöjt till 2 är ju 16. Så det betyder att den här blir 1. Så är det bara 4 upphöjt till 3. 4 upphöjt till 3. 4 upphöjt till 3 är ju 64. 6 gånger 6. Nej, 4 gånger 5. Vad säger jag? 4 gånger 4 är ju 16. Och sen gånger 4 är ju 64. Vadå 4 gånger 5? Sen 4 gånger 6. Ja. Sånt händer också. Okej, nu har vi kvadrater här. Som du ser. Så vad händer här är att vi har x upphöjt till 2, alltså kvadrater. Så om vi subtraherar båda led med x upphöjt till 2 som vi brukar göra, så har vi 5x upphöjt till 2. Om vi adderar båda led med 40, så den här är 0, den här är också 0. Så har vi lika med 40. Och då har vi dividerar vi med 5, dividerar med 5, så har vi x upphöjt till 2 är lika med 8. Om man vill ha exakta, kom du ihåg den här, a upphöjt till, roten ur a upphöjt till, nej, a, vad säger du, en roten ur a, menade jag ju, det är samma sak som a upphöjt till 1 genom. Ibland det blir blank i huvudet. Så det betyder att den här, jag har a upphöjt till 2. Nej, a upphöjt till 1/2. Alltså roten ur, andra roten ur, är det samma sak som a upphöjt till 1/2. Det betyder att om jag gör så här, upphöjt till 1/2, upphöjt till 1/2. Så har jag x är lika med.
Den som är jätteviktigt för dig att lära här nu, när du har upphöjt till 2, då måste ha plus minus. Oftast. Okay? Då kommer du se också att det är inte hela tiden så sen. Men inte nu. Men det är viktigt för dig att veta nu. Och den här kan vi omvandla istället till roten ur 8 som vi har haft den. Den där 2:an man skriver inte. Okay, jag behöver inte skriva 2:an där. Men allt annat måste jag skriva. Men 2:an behöver jag inte skriva. Det här som vi kallar för exakta värde. Så om du räknar nu, min räknare, så har du en approximativ. Så x, om jag skulle räkna den, så ruten ur 8. Så får jag 2,83, cirka 2, plus minus 2,83. Och den här heter approximativa värde. Okej, så approximativa värde, om det inte är exakt, är exakta. Approximativa heter ju ungefär på svenska. Engelska säger ju approximative. Det är ju, ja, approximately. Varför är det plus och minus? Jag ger ett exempel här. X upphöjt till 2 är lika med 4. Okay. Så om jag tar roten ur till båda där då. Eller x upphöjt till 2 upphöjt till 1/2 är lika med plus minus 2 upphöjt till 2. Det är ju 4 upphöjt till 1/2. Så ser du att den här blir 1. Den här blir 1. Så x är lika med plus minus 2. Men varför plus minus 2? Därför att om jag har 2 upphöjt till 2, det är ju 4. Men om jag har negativ 2 upphöjt till 2, det är samma sak som negativ 2 multiplicerar negativ 2. Så har jag också 4. Så det är samma svar. Det är därför att vi har positiv och negativ. Vi fortsätter. Oj, oj, oj. Det är ganska många. Okej, vi tar den som vi brukar göra. Så vi har 4x. Nej, inte 4x. Vi har 20x, menade jag. Subtraher med 4x upphöjt till 2 är lika med 20x. Subtraher med 20. Ja, om vi subtraher båda led med 20x. Så det här är 0, den där är 0. Så är negativ 4x upphöjt till 2 är lika med negativ 20. Så om vi dividerar båda led med 4, negativ 4 alltså, så har vi x upphöjt till 2 är lika med 5. Och då tar vi upphöjt till 1/2 där, upphöjt till 1/2. Den där blir 1, så har vi x är lika med positiv negativ roten ur 5. Jag brukar skriva det på exakta. Du får räkna om du vill med approximativa. Okay? Vad hände med den här? Ja, just det. Vad skulle vi göra med den här? Det kan vi göra med den här är att om vi kan ta bort den här. Det ser ut så här. X upphöjt till 2 multiplicerar med x upphöjt till 1/2 egentligen den. Men jag vill få bort den. Okej? Okay? Genom att jag multiplicerar alla med 2. Nej, upphöjt till 2, inte multiplicera. Upphöjt till 2. Så är det x upphöjt till 4 multiplicerar med x upphöjt till 1, den här 2 multiplicerar med 1/2 egentligen den. Och sen jag har 49 där. Då ser du att jag har x upphöjt till 4 multiplicerar med x upphöjt till 1 är lika med 49. Det betyder att jag har x upphöjt till 5 är lika med 49. För att lösa den, där är jag en femtedel där och en femtedel. Så är jag x är lika med 49 upphöjt till en femtedel, eller x är lika med femte roten ur. Du kan skriva 5 där, 49. Det är jätteviktigt att skriva 5 där, inte du kan. Du måste. Det är jätteviktigt. Varför det? Om du gör inte det, det betyder att du har roten ur 49. Men nu har vi femte roten ur av 49. Och det här är exakt som jag har sagt innan.
Jag skriver med exakta bara. Okej. Och sen vi har ju problemlösning med ekvationer. Okej, det står här. Enligt ett testamente ska en summa pengar delas mellan Annette, Bengt och Silja. Så Annette, Bengt och Silja. Okej, Annette ska få dubbelt så mycket som Silja. Okej. Och det vet vi inte. Det är Silja som vi inte vet. Det är jätteviktigt att du måste... Är det Silja? Annette ska få dubbelt så mycket som Silja och Bengt ska få 4 kronor mer än Silja. Det är den som Silja som vi inte vet. Så det är den som vi ska säga att hon får x kronor. Det vet vi inte. Så om vi ska gå till Annette. Det ska vara dubbelt så mycket. Och Bengt är ju 4000 mer. Så. Och frågan är hur mycket för var och en om de ska dela på 16 000. Det får ni lösa den själva med ekvation. Så här hade vi 4x addera med 4000 är lika med, det får ni bestämma, 16 000 kanske just nu. Och det är så lätt att räkna den, så det får ni lösa den själv. Okej, nästa. Lilla Ida, hennes mamma och mormor. Så Ida, mamma och mormor. Mamma och mormor. Okej, det är den som vi har just nu. Hennes mamma och hennes mormor är 100 år tillsammans. Mormor är dubbelt så gammal som Idas mamma. Och Idas mamma var 28 när lilla Ida föddes. Hur gammal är mormor? Det är den som vi ska leta efter. Så frågan är, vilken av dessa, Ida, mamma eller mormor som vi inte vet vad det är som ålder. Mormor vet vi, det är dubbelt så gammal som mamma. Mamma vet vi också att det är, hon var 28 när hon fick Ida. Så det betyder att det är Ida som vi inte vet. Mamma är ju 28, om Ida är x år gammal, det måste vara mamma är 28 år gammal äldre än Ida. Inte gammal, äldre menade jag. Och mormor är 2, dubbelt så gammal som Idas mamma. X är därmed 28. Och nu kan vi addera allting den här. Den här blir 2x är därmed 56. Så är då 4x är därmed 84 är lika med 100. Och det får du lösa det också själv. Det är bara ekvation. Det viktigaste när du gör en problemlösning är att du läser och läser och läser och läser till du förstår uppgiften. Stanna inte i en eller två gånger. Om du måste läsa den 5 gånger, 10 gånger, du måste göra det. Okej, nästa. Ja, det var sista. Jag trodde det var mycket mer. Så, om du känner dig redo, går du till sidan 79 till 94. Det är ganska mycket, många sidor denna gången. Och du ser att det är 2601 till 2659. Det är ganska många uppgifter också denna gången. Och vi ses till nästa genomgångar. Ha det så bra. Hej då.